Den amerikanska ekonomin går allt bättre och antalet börsnoteringar fortsätter att öka. Och den amerikanska aktiemarknaden fortsätter att nå nya rekordnivåer hela tiden. Frågan är hur länge den här tjurrusningen fortsätter. Jag tror att den är för högt värderad och jag tror att den är för högt värderad liksom andra finansiella tillgångar. Anders Ekenäs, framgångsrik chefsförvaltare i USA, anser att centralbankens räntepolitik har bidragit till en oförtjänt börsuppgång. På Danske Bank i New York håller man med om att låga räntor har bidragit till uppgången, men vill lyfta fram ytterligare en orsak. Den andra orsaken har varit en relativt stark tillväxt på vinst, och det har ju varit en orsak att bolagen har köpt tillbaka mycket deras egna aktier, och det har ju en positiv impact på vinsterna. Rinne tror inte på en lika stark börs framöver, men att det fortfarande går att hitta undervärderade aktier. Miles Adland är finansreporter på Business Insider. Han förvånas över den starka börsoptimismen. It has been a weird thing since, you know, probably 400 S&P points ago, people said, okay, now we're going to sell off. Now we're going to pull back, and the market has been pushing higher and, you know, higher and higher, so consensus is probably that it will continue to do that. Anders Ekenäs tror däremot att det bara är en tidsfråga innan marknaden inser att aktier är för dyra. Det är en falsk prissättning på kapital. One of these days så kommer den lilla pojken och säger att kejsaren är naken. Hej, jag heter Susanne Della Stasia, och när du ändå är här, kom ihåg att prenumerera på EFN.se:s YouTube-kanal. Då får du de senaste nyheterna och de hetaste programmen om ekonomi. Prenumerera här. Eller klicka här för den senaste nyhetssändningen.